Välkomna tillbaka till GTA Online. Idag är vi miljonärer och vi lever livet som miljonärer. Vi kör på här. Vi är fortfarande på att kolla in alla nya saker. Typ 2 månader för sent i nya executives and other criminals. Jag tror det heter så. Jag brukar alltid säga så, executives and other VIPs eller någonting sånt. Det är i alla fall nya DLC med båten. Och vi håller på att kolla in. Min 8 miljoner inte kommit än. Jag fick fortfarande upp samma meny. Typ så här, överskridit gränsen för antalet pengar man kan ha i stoppa in i kontot per dag typ, eller någonting. Så jag antar att den går på 8 millar, vilket är lite tråkigt. Så vi får vänta tills vi får råda till att köpa till båten. De är i alla fall där, de typ såhär väntar såhär i cyberspace. Det är varför de har så, för att vara helt ärlig. I alla fall vår lägenhet, köpte den i förra avsnittet. Jag gillar den, den är nice. Vi ska handla vidare, fortfarande såhär 7 millar kvar. Och vi ska handla lite, inte Bennys grejer, utan vi ska handla bilar. Bilar ska vi handla. Jag tänker att vi ska kolla in, jag vet inte ifall vi kommer bestämma oss, men vi ska kolla in också nya husen, ifall det är någon av dem som har en nice plats som vi kan tänka oss bo på. Och så ska vi köpa lite bilar. Vi börjar med Nightshade, den här bilen ser så nice ut. Alltså jag älskar den, ser ut som en sån här schysst gammal jänkar liksom. En schysst gammal jänkar, det kostar 585, men nu eftersom det är så här rea vecka så kostar den 438, vilket är perfekt. Så vi tar den i, jag vet inte hur vi ska måla den. Vi skulle kunna måla en typ sån här cool så här gammal blå grön färg eller någonting. Eller så målar vi så här svart och bara gör så här mördarbil. Det skulle funka också. Vi skickar inte Eclipse Towers. Och sen så tar vi och köper ett stycke Verlierer, vad den här bilen heter. Det här är ju en TVR Sagaris, alltså det är det. Det är verkligen det. Jag kan inte säga att jag gillar det. Jag vet inte hur baken ser ut, men fronten, det är så här, kolla på proportionerna liksom. Vad är det som händer? Det ser ut som en sån här gammal Hot Wheels eller något. Så att inte se att det är nice, vi tar den i rosa svart, rosa linjet, det vet ni. Perfekt, tar vi den, bara shoppar vi loss här. Vad kostar den? 500 000, inte jättefarligt. Eller jo, det är rätt dyrt. Det är rätt dyrt för en sån alltså. Mamba, den kostar en mille i standardfallet. Men den kostar bara så här lite nu för att vi har tur. Det här är ju en gammal cool Shelby Cobra. Så bara kolla, fick ett sms. Okay. Det är en cool gammal Shelby Cobra. Alltså den här, jag älskar den. Ifall ni, alltså det är någonting med Cobra. Det är så här formerna på det, så här. Alltså det är perfekt, jag lovar. Den är så här, man ser alltså italienare stå där liksom. Man bara såhär, fin. Fast kanske inte gillar amerikanska bilar. Men Cobra, Shelby Cobra, bästa bilen någonsin typ. Vi tar en sån. Jag tänker att vi ska måla en blå alltså. Sätta, kolla för det finns en sån här racinglinje något man kan sätta på. Lite såhär gammal cool racerbil, vore nice. Och sen så ska vi ska köpa lite sån här bil också. Man kostar, alltså det här jag fattar inte. Jag vet inte vad skillnaden är. Det finns en Gallivanter Baller LE, vilket är den här. Och så finns det en sån här. Den här går att få både armor och icke-armor liksom. Så att alla de här går att skottsäkra. Sätta på sig extra grejer för att göra dem skottsäkra. Och sen så finns den här som L long wheelbase. Det är modell som extended wheelbase. Men vad är, de ser typ, alltså varför vill man ha det på den här bilen? Jag vet inte, jag känner på att ta den vanliga alltså. Eller ska man snabbt googla och kolla vilket som är bäst. Vad kostar den här? Kostar 185 standard. Och den här kostar 111 standard. 280 med armor. Okej, men vi gör det. Jag googlar snabbt. Jag ska kolla varför skillnad vilka man ska ta liksom. Jag vet inte, jag har ingen aning. Vi kollar, jag googlar lite snabbt. Okej, jag tror jag hittat det. Det verkar bara som, den är bara längre liksom. Den verkar vara längre och så lite långsam. Jag ser så här lite på bilder här då. Jag vet inte om jag kan se något. Men den, alltså, jag vet inte, jag tror vi kör på standard faktiskt. Det är så också Gallivanter Baller LWB armored bla bla bla. Features armor plating, reinforced window frames, can survive 2 RPG shots, nice. Okej. With an even longer wheelbase evidenced by the rear door window length compared to the standard model. Så att den ser alltså det ser jättekonstigt ut för mig att kolla på bilden, för det ser ut som så här limousin fast ändå inte, ifall ni fattar vad jag menar. Jag ska bara röra på musen så blir kickade. Så att, ja, jag tror vi kör på vanlig. Så vi kör på vanlig LE armored. Det gör vi. Det är planen hörni. Det är planen. Vart har vi den? Vi har den här. Är det här den? Eller finns det 3? Det fanns 2. Ja, det finns 2. Okej, tur. Jag trodde det var 3. Det hade varit galet. Okej, vi tar den här. I vilken färg ska vi ta? Vi tar den i mörkblått till att börja med. Så målar vi om den sen tror jag. Eller kan ta den i vitt. Vitt ser nice ut. Okej. Den här kan ta 2 RPG-skott. Jag tror båda kan ta 2 RPG-skott. Vilket är soft. Perfekt, ska vi handla lite mer då? Jag vet att Shafter V12, den var jättesnabb förut. Alltså den är fortfarande jättesnabb, den var snabbast i bilen spelet ett tag på såhär raksträckor. Någon som plingar på.
Oj, kolla. Jag ledde allting vad det blev levererat. Whoopsie daisy, plingar på det. Vi kan invita honom. Oj, fel. Vart har du? Sådär, jag vågar inte gå till dörren för då kanske någon som bara skjuter så fort vi kommer ut. Vi går in på internet igen. Alla våra bilar bara blev levererade direkt. Så coolt. Var det bara jag som hade explosion eller? Jag hoppas inte det, det blir lite galet. Här har vi... har vi Cognoscenti. Det här är en ny bild. Den fanns i GTA 4 tror jag. Jo, det gjorde den. Vi kanske skippar den alltså. Vi kanske skippar den. Jag känner mig inte jättetaggad. Armored ser cool ut. Armored ser riktigt cool ut. Men vi köper den senare tror jag. Vi köper den senare. Vi har ju fortfarande ett många armored bilar nu liksom. Och sen här är en vanlig också. Vad är LE? Vad är för skillnad på de här två? Det här var 55. Alltså det här är jag jätteförvirrad. Det finns så här 40 olika modeller av varje bil. Här är så här, hopp. Vilket ska man ta? Och här har vi Shafter V12. Och sen har vi Shafter V12 LW. Okej, okay, här är Shafter Long Wheelbase. Okej, okay, den är så nice. Den är så riktigt nice. Men vi kör på V12, för jag hörde att den slår jättesnabb. Vart har vi den? Här då. Soft. Okej, okay, vi tar den här. Den är inte så jättedyr. Alltså de här bilarna är inte så jättedyr faktiskt, vilket är soft. Jag tror vi kommer köra den här på så här mörkgrå och sen så här ljus interiör. Jag tror man kan färga om interiör. Det är det som är nytt med en bil också. Jag läste det. Så jag hoppas att det går. Man kan så här måla om insidan, vilket vore awesome nice. Så vi tar den här till att börja med i den här färgen. När vi tar det mörkblå. Och så order. Hit. Perfekt hörni, perfekt. Och sen så är det några mer bilar vi ska köpa. Vi väntar lite med Cognoscenti. Det är nice, det är en ny bil, men vi väntar lite tag. Och sen så... Ja. Jo. Jag tror vi nöjer oss alltså än så länge. Vi skulle kunna köpa Tampa också, bara för att det är en ny bil. Vi hade köpt ett klassiskt Tampa. Vi köper den i rött. Nice. Oj, det är någon snubbe här utan armar och ben. Läskigt. Grymt. Okej. Hur ser den här snubben ut? Jag vet inte hur det ser ut helt galet. Nice, då har vi köpt jättemånga bilar nu. Hur mycket pengar är vi kvar? Vi har 4,3 miljoner kvar. Det är bra. Det var inte så jättedyrt. Vi köpte typ 10 bilar då. Hur många bilar köpte vi liksom? Galet. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Vi fick många bilar. Det är fortfarande inte pimpat upp dem. Det där kommer gå åt. Alltså. Det här kommer kosta att pimpa alla bilar. Tog inte jag Enter Garage? Tyckte inte jag på Enter Garage? Jag vet inte. Vi hoppar in i garaget och tar en liten, vi springer ut i pyjamas, vi måste sätta på oss några riktiga kläder, det ser hemskt ut så här. Okej, okay, här har vi, wow, kolla här har vi saknar shaftern och tampan, det är de vi saknar tror jag. Okej, okay, här har vi, gud vad de ser ut, vad är det här jag ser liksom, en blå, en rosa och en grå. Den här ser cool ut, Nightshade, jag tror den vi ska pimpa upp i dagens avsnitt. Den ser riktigt cool ut, verkar vara så cool two-tone man kan ha också. Här har vi, hur ser baken ut? Baken ser... Alltså, jag vet inte om jag gillar den eller om jag hatar den. Det är så här svårt att säga, men... Nej, den ser nice ut. Jag tycker, alltså i helhet, det är en konstig bit. Men det är liksom en TVR Sagaris, de är lite skumma. Kan man ställa sig på den förresten? Jag hoppas det går. Kom igen, upp på bilen, kan vi? Kom upp på bilen, kom igen, nej. Vi skippar. Okej, här har vi... Nej, vad liten den är jätte... Kolla hur liten den där. Nej, vilken plutt. Vilken söt liten pluttebil. Den här var nice, den här gillar jag. Den här kommer ju pimpa upp asnice sen. Och här har vi, kolla, den här insidan är blå. Så jag tror man kan färga om den. Shafter V12, var den kommer? Här är den. Kolla vad cool, den är asnice. Den där ser ut som en riktig såhär mafioso bil alltså. Den här kommer bli perfekt sen vi moddat upp den. Den ser riktigt snygg ut redan. Jag gillar den. Okej, okay, vi tar Nightshade här avsnittet. Och sen så kan vi köra runt med Nightshade sen. Antingen i nästa avsnitt eller i dagens avsnitt. Och leta efter en bra kåk att köra. Det är planen nu, så vi tar den här. Skjutsar den till till mekanik. Oh, Red Tampa. Your new Red Tampa, varför heter den Red Tampa? Det, vi kollar. Det står Your new Shafter V12 står det här. Your new Baller. Och sen här står Your new Red Tampa. Varför står det vilken färg då? Konstigt alltså. Hon stod ju också så för er när jag köpte det i Tampa. Ifall ni gjorde det så kommentera under, för jag har typ sagt här. Jag vet inte varför det stod så. Hello please, ni har inte gjort någonting fel. Den här bilen, den låter riktigt gosigt alltså. Det är kul med muskelbilar. De släpper alltid så här många superbilar och sånt i uppdateringar. Men det är nice med en till muskelbil, jag gillar dem. Speciellt den här, alltså hur snygg är inte den? Bara kolla på den ett tag. Den är nice, kolla vad tjock den är, den är jättetjock. Ser ut som den värsta bodykitten på någonting. Tänga ner telefonen där. Okej, okay, det är nu det börjar hörni. Det är nu modifikationerna ska sättas på. Jag vet inte vad vi ska göra. Ska vi köra på så här svart? Eller ska vi köra på någon så här cool grön färg? Jag känner typ så här racinggrön var coolt. Vi börjar, vi kollar med bumpers först. Vad kan vi, wow, den här gillar jag. Eller, gör jag det? Nej, gör jag inte. Jag skojar bara. Wheelie bar, nej vi klarar oss utan deras exhaust.
Åh, kan jag sätta ut på sidan? Åh, ja, vi måste ha det. Jag älskar side exhaust. Fast den här var jätteful. Varför är den inte krom eller något? Jaha, det kan vara för att den är färg. Jag tror den är samma färg som secondary color. Jag tror det är så. Åh, kolla, man kan välja huvud. Alltså, jag gillar standardhuven. För att vara helt ärlig. Den har faktiskt riktigt nice. Den här var nice också, sports grill. Det kanske är så sports grill, annars kör vi. Oh. Wow, okej, vi kan sätta på värsta. Det här ser jättekonstigt ut. Man tar bort allt som är fint med den här bilen och bara sätter på sig stor form liksom. Man så här, alla former bara totalt försvinner. Vi sätter på den lilla. Eller så vi sätter på scope. Jag gillar den, är så här lite diskret men ändå så här cool. Man fick den här var bara alldeles för stor med blåsarna, så alldeles för stort. Och så headlights kör vi vidare på standard. Loss of theft har vi. Okej, okay, nice respray roll cage. Det vill vi ha. Jo. Det ser ut som en så här cool stuntbil. Spoiler. Åh, kolla här får vi välja. Okej, okay. Jag gillar DuckTales spoiler. Den här var nice. Stock car wing, det funkar inte riktigt. Alltså, det ser lite oträngt och så här stökigt ut. Drag wing, kolla på den här. Den är cool. Okej, okay, vi kör på DuckTales. Jag gillar den. Suspension, sänker den. Coolt. Ser lite så här mer maffigt ut. Och sen wheels väntar vi med. Konstiga fälgarna på sig nu. Okej, okay, soft. Då börjar vi. Armor här. Brakes. Det här kommer kosta mycket, hörni. Vill vi ha på frontbumpern eller inte? Alltså, jag vet inte om jag gillar den i alla fall. Den ser så snygg ut nu, alltså den är perfekt. Men gillar jag är inte helt säker. Engine upp med den. Exhaust har vi sidan. Explosives klarar oss utan. Vill vi ha grillen by the way? Jag tycker den är snygg så här. Alltså. Jag gillar den här mesh grillen. Jag säger vi har inte gjort någonting på den här bilen, typ så här stock. Jag bara, den är perfekt redan, okej? Okay? Den är perfekt redan. Plate, vi sätter på standardplåten. Vi kan döpa om den sen, fint namn. Vi får hitta på några bra namn vi kan ha på den. Okej, okay, nu kommer dock frågan. Vill vi ha... Alltså antingen kör vi på typ såhär racing green, jag ska kolla för att jag hittar den. Här har vi racing green, typ något åt det här hållet. Alltså det ser rätt coolt ut, jag gillar det. Eller så kör vi såhär mörda svart och bara såhär svart matt. Och bara på med ett par coola fälgar på det. Så vi kollar hur det ser ut. Secondary matt svart. Och sen så sätter vi på fälgar. Vi kollar, bear with me. Vi sätter på, ska kolla på tuner, jag tror det finns ett par tuner fälgar som passar bra. Vilka är det? Är det... Eller är det muscle kanske de är på? Vart har vi muscle? Här. Det finns ett par fälgar som jag tror skulle passa bra. Vart är de? Nej, vilka fälgar är det? Jag vet att de är någonstans. Jag kommer se dem när jag... Är de... Nej, det är inte de här. Eller? Nej, det är inte. Eller? Vi kollar. De här kanske är Classic 5. Vi kollar de som ser ut i svart. Alltså, det här ser valt ut. Och sen så skulle vi kunna sätta på custom tires om man vill. Och sen så lite neon på, eller window tint. Alltså det här ser rätt nice ut, jag kan inte ljuga. Det här ser riktigt nice ut. Det ser ut som världens mördarbil. Det gör det. Det ser ut som en riktigt cool mördarbil. Annars så skulle vi kunna sätta på en racing green. Som ser ut så här. Jag letar upp den. Vi sätter på racing green. Och sen så tar vi pearlescent. Så tar vi typ så här lime green eller något. Kolla på det här. Det här ser också nice ut. Jag tror när vi kör på det. Det är lite roligare. Alltså den såg cool ut när man så här mördar bilen. Men det här ser något snäppet bättre ut. Vi får vända fälgarna också. Men alltså det här ser nice ut. Kolla på det här. Det här är ju asnyggt. Vi får vända fälgarna. Men det här var snyggt. Det här var snyggt. Det var riktigt snyggt. Ni får se vad ni tycker. Får ni föredrar när det var svart. Eller ifall den var så här. Okej, okay, så vi kollar på kromfälgar. Så det kommer att passa några kromfälgar. Tire design så där och sen så sätter vi på bulletproof tires. Best tires on the market. Vilken tur kompis. Okej, kromfälgar. Nu ska vi kolla här. De här, eller vill du ha krom? Alltså kanske inte, det kanske inte är kaxigt med svart. Alltså svart kanske inte är helt tokigt. Annars skulle vi kunna sätta på bara typ sån alltså det blir nog mercenary vi sätter på i så fall. Det var lite tråkigt dock. Jag gillar de svarta faktiskt. Det är konstigt att jag gör det. Svarta såna här. Det är ballt. Jag vet inte. Alltså jag tror vi tar svarta krackar, heter de så. Krackar. Det här ser ju ascoolt ut. Kolla på det här. Jag gillar det verkligen. Okej. Okay. Nice. Har vi någonting som vi saknar? Turbos ska vi sätta på. Sådär. Transmission. Sådär. Alla våra pengar försvinner. Sådär. Okej. Okay. Jag tror vi är klara. Alltså, respray, plate, loss lights. Det vill inte sätta på sig en lampa va? Eller ska det vara såhär restomod eller ska det vara såhär gammal klassisk. Vi kör klassisk nu, vi skippar restomod. Horn, vi sätter på cop horn, gillar jag. Eller
Trycktutan, vi kör på trycktutan. Det man muskar vi bara kommer flyr så blir man så här coola trycktutan. Vill vi ha på grillen nu frågan. Det här, alltså jag tycker det är snygg utan grillen. Ärligt, jag tycker inte den passar jättebra med grillen. Och vi ska kolla avgasröret, vill jag fortfarande ha kvar. Vi ska kolla bumpers. Vill vi ha chins på, alltså den. Det ser ut som en så här osthyvel liksom. Man bara, varför? Nej, nej, jag gillar formerna. Okej, okay, jag tror ni är färdig. Alltså den här bilen. Hon lyssnar på motorn, helt galet. Okej, okay, den är nice. Den är riktigt nice. Sweewolf tycker jag är snyggt. Nice att han gör det alltså. Kolla hur låg den är också. Riktigt låg. Den är jättelåg. Det ser ut som en sån här släpar i marken. Upps, kanske sänkte den lite för mycket. Kanske aningen för mycket alltså. Nej, jag är nöjd alltså. Jag tror vi kanske lättade på trycket där. Lite bara flög upp. Vi kanske gör om den till svart sen. Men alltså kolla på den här färgen. Det här är Racing Green med Lime Green förresten. Ifall ni är ute efter en snygg grön färg, varsågod. Den här är jättenice. Ni ser den, kolla hur fin den är i solen liksom. Nej, den blev nice. Alltså jag gillar den, ascoolet. Okej, okay, i alla fall, det var facitet. I nästa avsnitt ska vi nog, när vi gör det i nästa avsnitt, då går vi och letar efter ett nice ställe att slå oss ner på uppe i bergen. För det finns ju en massa lägenheter typ så här uppe i så här Vinewood Hills. Vi måste kolla in dem. Hitta någon nice nägel, vi kan slå oss ner i bo, hänga lite. Det är planen, det kommer vara asnice. Tills dess, men det blir bra. Så syns vi nästa avsnitt av GTA Online. Thank you.